Ja, vi står med Paka direkt efter 2-1 mot Djurgården. Först och främst, stort grattis. Tack så mycket. Du kom in i matchen när det står 1-0 till Djurgården och det ser lite svajigt ut, men sen blir det 2 mål. Berätta. Ja, det är ju 2 väldigt fina mål. Nästan likadana. Snyter de bakåt. Så det är riktigt gött. Du kom in med jättemycket energi och verkligen tog för dig ute på plan. Kändes det så också för dig? Ja, liksom det... Det är så jag vill spela. Jag vill ha mycket boll, skapa energi och så. Det är bra att det visas. Vad fick du för instruktioner av Jörgen Lennartsson när du kom in? Nej, men det var ju också klart att det var ganska tidigt i andra halvlek. Så var att hjälpa Emil så mycket som möjligt i försvarsspelet såklart. Och ja, spela mitt spel bara. Vi får ganska fri roll där ändå i offensiven, va? Mm, precis. Och det är ju väldigt roligt att man får det. Så. Berätta lite, för att du drog upp ställningen i klacken lite där i slutminuterna och fick på det tillbaka. Ja, nej, men det är klart att spela på hemmaplan, det är ju, man får ju mer energi såklart när fansen är och trummar på, så jag kände att det var välbehövligt och kul. Många tycker att du tagit för dig och presterat de inhopp du har gjort när det är dags för dig att starta. Ja, det är inte upp till mig. Jag fokuserar på att hålla i och ut och ha kul. Så vi får se när det kommer och om det kommer. Till sist, hur är det att spela inför hemmapubliken och bra stämning? Det är perfekt. Det är perfekt. Härligt. Tack så jättemycket. Tack.